räkning. En minut. Sommarlovets första dag kommer en sargad Peo vinglande in på Miras gård på Vintergatan. Med sina sista krafter berättar han för Mira att någonting hemskt har hänt. Hans älskade Ulla har försvunnit i rymden. Mira hämtar resten av det gamla gänget, det vill säga Henrik och Glenn. Och nästa morgon blir de uppstrålade till rymdskeppet. Där finner de till sin förfäran Peo totalt utslagen och yrande. Men vid en närmare undersökning så verkar det bara röra sig om sömnbrist. Så de andra resenärerna gör sig hemmastadda ombord. De byter om och genomgår en snabb kurs i sanningsperkulatorn. I Peos dagbok kan de läsa om hans och Ullas fantastiska år som fredsmäklare i rymden. Men det finns ingenting om Ullas försvinnande förutom de här bilderna. Skeppet styr mot det svarta hålet på Jupiters baksida. Plötsligt börjar det dåna och skaka och Glenn skriker att styrningen inte fungerar. Åh nej, inte mitt i asteroidbältet. Shit! Shit! It's a double shit! Vad händer? Det är inte vet jag! Min autopiloten verkar inte fungera! Det går inte att styra själv! Mira ställer in autopiloten! Ja, men den funkar inte! Var är hon? Ja, på muggen! Jag tror att dörren fastnat på grund av det här! Jag försöker med en snabbbåt av hela styrpulpeten! Ja, men skynda dig! Snyggt jobbat, Henrik! Vad var det som hände? Ja, asteroidbältet, vi körde ju rätt igenom! Hur gick det då? Ja, inga större skador. Bara några bucklor på babords bränsletankar. Men Mira, du ställde ju in autopiloten, eller hur? Ja. Men aktiveringssekvensen har ju ändrats en hel del, så... Jag glömde bort asteroidbältet. Men det gick ju jättebra ändå! Vadå sa du att du gjorde, sa du? Jag glömde bort asteroidbältet. Vadå då? Men du är ju kapten! Ja, just det. En kapten får ju inte glömma. Vadå? Du har aldrig glömt någonting i ditt liv, eller? Alla kan ju glömma någon gång och... Mira, du förstår väl att vi blev rädda. Men hörni, nu behöver jag tid att räkna ut kursen så att om ni skulle sluta bråka, tack. Jag vet inte. Jag tycker vi ska tänka noga över vem som ska vara kapten ombord på sommar. Det kanske är dags för några förändringar ombord. Nu tycker jag faktiskt att du gör en höna av en fjäder. Vad snackar du om höna och fjäder? Jag tycker vi ska göra kaptenstester igen, som förra sommaren. Har du glömt att det var faktiskt under mitt befäl som vi klarade av hela uppdraget förra sommaren? Ja, tack vare P.O. Jaha, och vad gjorde du då? Du låg i koma halva sommaren i kojen och inte såg jag dig på domedagsplaneten. Nej, men... Jag slog femman i basket. Sluta! Det är omöjligt att räkna när jag håller på med det här. Kan vi vänta lite med det? Ja. Henrik, Glenn är ju faktiskt orättvis. Orättvis? Nya tester, hallå! Det är ju rättvist.
Ja, om ni tittar till Pio lite och ser att han inte faller ur kojen så ska jag korrigera kursen. Men nu! Jag tycker fan att vi ska göra om det här testet. Kurskorrigering. Aktivera. Sådär. Jag hatar bråk. Men jag kan faktiskt säga ifrån också. Hon har blivit lite tuffare sen förra sommaren. Jag menar, när jag kom tillbaka till skolan efter köttätande växter och mutanter, då verkar ingenting riktigt lika läskigt längre. Förut så, ja, då kunde jag liksom vara rädd bara jag skulle gå mellan bibblan till klassrummet. Men nu så kan jag prata med folk och jag har fått flera kompisar. Och allt känns ganska bra faktiskt. Allt utom... Allt utom ja, kärleken då. Kärleken, det kommer liksom ingen vart. Det känns som att alla andra blir ihop utom jag. Jag blir bara kompis med folk. Henrik, det är så snäll. Åh, vilken snäll kille Henrik. Åh, så snäll, snäll. Tänk om... Timmar, 58 minuter, 7 sekunder till Jupiter. Jag får väl gå och se till så Glenn och Mira också blir kompisar. Men förstår du inte? Det är ju helt självklart. Det enda vi vet det är vart de var på väg. Ja. Den gröna planeten Filione. Ja, men på en mack, då är det en hel del andra varelser där. Och då kan vi fråga dem. Ja, men du lyssnar ju faktiskt inte på vad jag säger för någonting. Ja, jag visste det. Det gör du ju inte. Jo. Vad säger jag för någonting då? Ingenting viktigt. Det är ju macken som vi ska åka till. Visst. Du, Mr. Knäck i lurarna. Vadå knäck i lurarna? Ja. Du är knäck i lurarna själv. Du. Va? Hörrni, vadå? Sluta nu. Ni är helt hopplösa ju. Vad är det nu då? Jo, den här stora rymdnavigatören, Glenn, han förstår inte att vi borde åka till Filione. Och den här, Captain Wannabe, har ingen koll alls. Det såg vi ju nyss. Det är macken som gäller. Jaha, det är Filione som gäller. Vad synd då, för att jag lutar ju mer åt den svarta planeten. Varför då? Jag gjorde en liten simulering förut på navigationsdatorn och ja, kursen som Pio och Ulla hade när man såg beräknade deras senaste position. Okej, vi fattar. Du röstar på svarta planeten. Ja. Jag önskar att Pio kunde vakna snart. Hur ska vi göra för att bestämma nu då?